The talking dog. What? I don't believe it. Så, här har du pengarna till hyran. Gå raka vägen till banken, betala och kom tillbaka på en gång. Och kom ihåg, om du tappar bort pengarna så har vi inget hem. Lita på mig, turturduvan. Skulle du inte vilja köpa ett äkta revsken? Nej tack, jag måste betala hyran. Vad sägs om en liten diamant? Kanske gör någon flicka glad. Eller en liten sedelpressare. Kostar bara 10 spänn. Här får ni en möjlighet att öppna eget. Du farfar, vill du köpa en hund? Huh? Ja, jag frågar bara om du vill köpa en hund. Du talar. Du är en talande hund. Just det, förstår du. Du hörde alldeles rätt. Den här hunden kommer göra en rik, förstår du. Titta, äkta trampdyner och känn bara på pälsen. Du behöver bara skriva på här. Men om det är en talande hund, varför säljer du honom? Ja, du förstår det. Han snackar för mycket. Hallå älskling, jag är hemma nu. Jag hör det. Har du betalt hyran? Inte riktigt kanske. Jag köpte en hund. En hund? Ja visst, en talande hund. En talande hund? Ja, han är underbar. Han kommer göra oss rika och berömda. Självklart. Jag förmodar att han har en stamtavla som är en hel mil lång. Att han är renlig, uppför sig väl, älskar att joja. Och förutom allt det där så pratar han. En lögnare, det är vad han är. Om du nu är en talande hund, säg någonting. Bow, wow. En talande hund. Försvinn och kom inte tillbaka utan pengarna. Och ta med dig den där luspuden som står vid dörren. Ursäkta mig här, men har ni användning för en hund som... Vi behöver inga hundar. Men ni förstår nog inte. Min hund är en... Om jag bara fick förklara... Men den här hunden är annorlunda. Det är en... Oj, hur gick det? En talande hund! Ta en cigarr, vet jag. Sätt dig, ta en drink. Vi ska bli berömda, grabben. Tänk bara, gubben. Efter ikväll är huset färdigbetalt. Och det blir ändå pengar över. Ja, älskling. Nästa vecka Las Vegas.
Du och din talande hund. Sam, har du lagt det nu? Ja, älskling. God natt. En gamla häxa.